Recently, I watched some excellent comedy from Swedish comedian Björn Gustafsson, his skit WOW Jocka. It was about the computer game World of Warcraft. It was just very, very funny. But there was something that intrigued me during that video. He mentioned a television show called Parlamentet. I asked about it on that video, and people wrote a lot of comments telling me about that show, so thank you for those comments and that knowledge. It seems like it's a long-running political satire show in Sweden. Tell me if you've seen this before. One of my viewers actually recommended this clip that has English subtitles, so I'm going to be watching some of it today for the first time. Can't wait to see it. People have compared it to some other American and British shows, but you tell me what you think about this show. And yeah, looking forward to seeing this one. Hur försvarar ni det här? Nej, jag tycker det är typiskt media att fokusera på vad Mona sa och inte vad hon hade på sig. Om Hitler hade sagt det här, feg va? Lögnare! Det hade känts hotfullt. Men nu var det Mona Sahlin som sa det va? Feg. Hitlare. Lögnare. Det är som att inte skulle säga, ha en bra dag. Ryssland rasar med de här över Dorsins tingelingsång och nu så upprustar de. Har Dorsin väckt den ryska björnen? Ska vi vara rädda för Ryssland? Ja, visst. Oh, is, Dorsin, ja, det är oerhört skrämmande med ett land som tar Henrik Dorsin på allvar. Straight face. Ja, hur går den? Kan du nynna? Ja, den den har stora chanser att hamna på toppen av de här hitlistorna. På samma sätt som Dorsin har stora chanser att hamna på botten av Baikalsjön. Jag tycker det här... Wow. I mean, that could have been a possibility at that time. People telling me about Russia's response to Tingeling. That was probably on their card somewhere. What a show, but we've got Robert Gustafsson, Henrik Dorsin. Two legendary Swedish comedians and they're on the same show. That's amazing for me. Jag vill absolut inte fända Ryssland och mer. Ja. Men för att jag, det är ganska barnsligt. Ja. Jag vet, min dotter har ryssfobi. Fast det är ju fyllgubbar i allmänhet om du rent. Nej, men alltså, grotesk. Jag tyckte det var ju väldigt bra och fint. Men det roligaste faktiskt inslaget i hela Melodifestivalen tycker jag var när BVO hade åkt ut. Och Alexander Bard sa sen efteråt i en intervju att ja, vi kommer nu inte vara med nästa år. För det är bara oseriösa artister som är med. Och då är det en bild på Alexander Bard i ridhjälm. Och sån här Ugglan Helge-briller och ett lysrör i handen. Just to ask, is this guy also in Grotesco? I feel like I recognize his face, although I think he looks a lot different in Grotesco. Jag måste säga en sak. Det är väldigt mycket tal om nu att det är Henrik Dorsins sång, men faktum är att Per var också med. Per var också med? Ja, han stod där och spelade lite balalaika och skymtade förbi emellanåt, precis som här i parlamentet. Who is she, man? She's been sharp, pretty funny. Jag pratar om resetrenden, så nu kan man nämligen åka på rymdresa från Kiruna. Och om man är trött på hetsen och trängseln i Kiruna så kan man alltså åka till ett annat svart hål. Är det här bra för Sverige att satsa på? Vad tycker ni? Jag är helt ointresserad av rymden. Ja. Vill jag uppleva någonting tomt och kallt så åker jag hem till min familj. Nej, men jag vill ju inte åka till Kiruna och åka upp till rymden. Jag vill ju se de stjärnorna vi har här. Nej, men jag undrar hur det ska komma gå alltså, när vi expanderar på det här sättet. Nu ska vi åka ut i rymden. Alltså, om några hundra år kommer det bli som det är nu. Alltså, nu när man åker ner till Mallorca. Det kommer bli samma grej. Man tar så här, man åker med Ryanair för 2 spänn upp till Pluto. Och så hoppar man av där, ska lägga sig i någon krater. Då är det någon tjock tysk som har brett ut sin handduk där redan. Och så får man hitta något litet jävla hål eller någon parasoll. Och så kommer någon marsian fram och säger, vackra svenska flicka! Hur ska man göra för att klara sig från ett lögndetektortest? Kan man ljuga sig och ändå ljuga sig genom det och klara sig. Hur går det till i sådana fall? Kan vara bra med långa, stora stövlar. Punkt. Man ska ha långa, stora stövlar på sig när man utsätts för lögndetektortest. Därför att man kanske får stövlarna att punkt.
Du kan inte redan funka. Jobba möjligen. Har någon av er gjort någonting som ni aldrig skulle erkänna? Överhuvudtaget. Va? Nej, alltså, jag har aldrig gjort. Jag är en helt ärlig människa, så jag har aldrig gjort saker som jag skulle kunna stå för. Eller inte stå för, men jag står för allt jag har gjort. Har du ljugit för dina barn? Aldrig ljugit för mina barn. Det skulle i alla fall min... Aldrig ljugit för mina barn. Man har ljugit någon gång. Man har sagt här, nu är det natt och så klockan kanske bara är sex eller något sådär, så går man lägga dem, fast det egentligen inte är natt. Alltså, ni fattar vad jag menar. Har du någon gång fantiserat om att din fru är en man? Det har jag aldrig gjort. Jag visste det. Alltså, nu är det klart, alltså, man fantiserar ibland. Alltså, det är klart, jag kanske inte fantiserar, inte kanske just en man, men alltså, i så fall en grov köttig kar, liksom. Det är klart, det tänker ju alla på någon gång. Alltså, jag har inte tänkt på det. Har du drömt om någon gång att du har haft sex med två får? Det har jag aldrig gjort, faktiskt. Ja, eller två får. Ja, men okej, jag har drömt om det några gånger. Alltså, två till tre får, 4, 5, 8, 10 får. Det är aldrig fel, brukar jag säga. Vi pratar om bidrag här inne. Man använder det här för att använda det för att komma åt fuskarna. Var det du eller du? Eller för... Ja, det är vem som helst. Alltså. Har någon av er fuskat med bidrag någon gång? Vi har fuskat med bidrag någon gång! Ja. Jag vet inte om vi har fuskat med bidrag. Vad är det som händer? Någon gång har man fuskat med bidrag. Man fuskat med bidrag! Ibland fuskar man med bidrag. Vilken otur! Åh nej! Vilken otur jag har! Hjälp! Min kropp har blivit en fåtölj! This show is amazing. I love it. That's a big game. Nu börjar ni! You can definitely see that like grotesque sense of humor here. Kurt Anderson, okay. Really like him. Vad är nyckeln till frihet? Abort! En fängelsefilm med Tim Robbins och Morgan Freeman. Fortsätt Johnny Cash text. San Quentin, I hate. A reading crudo. Every inch of you. Var ligger Hall? Det ligger strax innanför dörren. Han är ett träsktroll och hon en prinsessa. Vilka talar om? Mig och Robert. Ja. Shrek och Fiona. Vad kallas denna personer inom samma familj blir tillsammans? Adel. Incest. Okay. Vad kallas en middag dit bara par är inbjudna? En mardröm. Oh man, that is like... Okay, this could be one of the best things I've seen so far, because I'm a big fan of like panel shows. Like in the UK, we have a lot of good ones. Would I Lie to You, Mock the Week. I thought this would be like maybe like a Mock the Week type style thing, but it's like Mock the Week mixed with Whose Line Is It Anyway. Very unique, actually. And like that is some four very talented people. I only knew of Henrik Dorsen and Robert Gustafsson, but Per, I think, was from Grotesco. Very funny. And this woman, tell me more about her. I love her comedy. Very, very funny. Feels like there's four very capable, good comedians and excellent comedy throughout. I need to watch more of this show. Please tell me if you know of any other videos that have got English subtitles. Again, as I mentioned, Swedish comedy is great. This type of comedy is like really my type of comedy. So Parlamentet seems like a brilliant show. Tell me what you think about it and any great memories you have of the show. Thanks.